Hallå Öystein, allt väl idag? Allt väl, inte varje dag, men de flesta dagar. I denna dag är en sådan dag där allt är väl än så länge. Härligt. Allt väl hos dig då? Jo då, det är bra. Jag skulle egentligen åka iväg på jobb här på morgonen, men det blev skjutet på, så vi får se. Så att, det är ganska fint, trevligt väder. Inte speciellt, det var nere på en 12 grader i natt någonstans tror jag här. Men nu ska det komma lite mer värme tydligen. Så att vi kommer härifrån, för nu har det vänt ordentligt. Vi har också haft svalare, varit nere på i alla fall 15 grader. Nu i morse när jag vaknade tidigt vid 5-6, då var det 20, nästan 20 grader. Så att Wow. Det kommer uppåt, jag tror det är sydliga vindar. Ja, det är sydvästliga verkar det som här. Men det är så det funkar på sommaren. Ja, exakt. Okej, men vi har en grej som vi kände till sen tidigare, sen lång tid tillbaka personligen i alla fall för min del. Det är ju det här med tjänstemän och viktiga generaldirektörsposter, ambassadörsposter, landshövdingar och framförallt chefer. Domare. Ja, utnämningsmakten man kallar det för. Utnämningsmakten, ja, den har ju regeringen sedan 70-talet skaffat sig själva. Va? Och det här togs upp i då en ganska kort video som vi ska bifoga, men vi kommer till det. Och det här gäller ett av de tydligaste exemplen kanske som folk nog känner till. Det är ju hur Dan Eliasson har vandrat runt på viktiga poster. Och det gör han ju enbart för att han är lojal mot den sittande makten, inte tack vare hans kompetens. Vad har du att säga där, Öystein? Ja, nej, men precis, va. Det här temat egentligen på det här, det är korruptionen inom staten och inte minst då regeringsmakten. Mm. Och det här är hårt kopplat till korruption. Mm. Korruption, det är inte bara monetär korruption, man brukar säga, va? Att man får sedlar under bordet, utan det handlar om lojaliteter mot varandra inom sitt, så att säga, skrå, eller vad man ska kalla det för, i det här fallet då sossarna då, där man belönas för trofast och trogen lojalitet mot partiet, och partiet är ett diktatoriskt parti, och det är många andra som är det också, alltså det, om man är lojal mot diktaturen, med andra ord, va, då belönas man, va. Det är så de överlever, och det är det vi har också framför oss i nästa val här nu kommande om några månader. Det är liksom, ska vi ha en diktatur eller inte? Ska vi tillåta att de belönar sig själva och se till då att anställa då kompisar och kusiner på de här posterna som sen då ska bestämma via myndigheter över det svenska folket vad de ska göra och inte göra, va? Och det här gäller ju nästan alla myndigheter. Och det som du säger, utnämningsmakten, va, och det har tagits upp många gånger tidigare. Va, jag vet att även Jan Norberg har tagit upp det här flera gånger sådär på ett bra sätt. Han är väl insatt i det här. Mm. Men den här videon som vi bifogar också då, den är bara på 3 minuter. Men den är väldigt bra, för det är tunga personer. Va? Bland annat då Alenius, hon som är riksrevisor eller vad man kallas för. Ja, hon var chef under många år för Riksrevisionen. Riksrevisionen, precis. Hon riktade ju kritik under den tiden på just den här frågorna, va? När de reviderar myndigheternas förehavanden. Och hon i den här videon, hon definierar också den här typen av korruption. Jag ska låta er se henne göra det, för att hon kan det här betydligt bättre än mig eller dig, va? Och det är bara att kika på när hon efter, det är en ung dam som jag inte vet namnet på som inleder bara med beskrivningen av vad det här är för någonting. Att det är korruption och att det är en utnämningsförfarande som är högst tveksamt. Och så går ordet då till Inga-Britt Arrhenius och hon spinner vidare på det. Men som sagt, det är inte mer än 3 minuter. Så det är väl spenderade minuter att lyssna på för att förstå hur pass korrupt, sofistikerat korrupt makten är och har varit under lång tid. Den här unga damen går tillbaka till Göran Perssons tid. Jag skulle vilja gå tillbaka ända till Olof Palme och kanske till och med Tage Erlander.
Och Alenius, hon har ju fått bita gräset också, om jag inte minns fel. I och med att hon var för tydlig och för, liksom, hon sa som det var. Va? Och det får man inte göra. Va? Hon var inte en sån revisor som var liksom kopplad då till lojalitet till sossarna, va? Eller till någonting annat. Va? Det är därför hon har varit stark. Hon har också varit revisor i någon av institutionerna inom EU. Hon har varit, alltså, och det beror ju på att hon just har varit så. Hon har ett renommé som är enormt bra. Och när Ingrid Schein som är med, det är bara att lyssna på henne. Hon ska inte sitta i det här programmet då, som bifogar. Jag vet faktiskt inte exakt vilken kanal det är, vi har fått tag på den här, va? Men det spelar ingen roll, jag tror det är Idag eller något liknande. Men hon är också väldigt frispråkig och tydlig med att det här är korrupt, det är genomkorrupt. Och både du och jag och många andra har ju länge talat om det här, att korruptionen i samhället, många tror liksom att Sverige, det är, där finns ingen korruption. Jo, Sverige, det vill jag påstå, det är ett av de mest korrupta länderna i världen, men de har inarbetat ett väldigt subtilt sätt att hantera, att managera korruptionen som gör att folk inte fattar det, va. Men det är dags liksom att slänga skygglapparna och för folk att vakna. Så här ser det verkligen ut. Det är det politikerna överlever på. De slipper ta eget ansvar, för de lutar sig mot en myndighetschef som i sin tur då är köpt utav just genom den här utnämningsmakten utav regeringen. Och som i sin tur då lutar sig mot några köpta forskare, va? Så att det är ingen som vill kännas vid något ansvar alls, va? Ytterst handlar det då förmodligen tillbaka, så handlar det då är det tillbaka till EU-toppen, alltså de som sätter fram fastställer då EU-gemensamma riktlinjer, som man kallar det för. Det är kommissionen som bestämmer, ja, egentligen tjänstemän, och de är ju också politiker samtidigt. Ja. Sen är det ju då upp till parlamentet att godkänna och ratificera de förslag som kommissionen lägger. Men ofta ser man att det är kommissionens förslag som går igenom rakt av. Det är liksom aldrig något. Där måste folk förstå att det är så här korruptionen fungerar, och den är inte någon fantasi just nu, utan det är därför man har sådana som vi hade, som Alenius exempelvis, va? Som blottar ju det här väldigt bra. Va? Hon är den bästa, alltså, vad var det, statsrevisor, vad titeln är, vet jag inte. Men... ja, hon var generaldirektör för Riksrevisionen. Riksrevisionen, så blir det. Riksrevisionen, ja. Precis. Och hon är så tung, så bra, och har en sån auktoritet så det finns inte, va. Därför bifogar vi, tycker jag, och du också, att den här bara 3 minuters korta resonemanget, va, de pratar ändå svenska. Va, så, men det är tungt. Och så är det en bra intervjuare också, för han lägger sig inte i samtalet, utan han låter frågan besvaras utan avbrott, till skillnad från programledare på SVT, som inte kan hålla sig från att avslöja vad de själva tycker och lägger sig i svaren. Men det är ju en annan fråga. Men du tog upp, när vi snackade igen innan också här, kan jag nämna då, va? Ett exempel på de här, alltså effekterna av den här korruptionen, va? Det kan man peka ut vissa individer, va? Dan Eliasson är en sån person, va? Som har fått vandra runt som generaldirektör på flera myndigheter, va? Och förstört allihopa i princip. Jag själv har källor då inom flera av de här myndigheterna, va? Och då alla säger mer eller mindre mangrant att det är Dan Eliasson som har förstört den här myndigheten, va. Och förmodligen hade myndigheten kanske från början ett gott syfte och en god intention. Nämligen då att kanske att rätt ska vara rätt och så vidare. Men i den korrupta världen så är inte att rätt ska vara rätt. Utan rätt är vad statsministern säger och själva partistyrelsen på den som sitter som regeringsmakten. Och det är ju det som är problemet, va? Då finns det inte längre någon sorts, vad ska man säga, någon rättvisa. Va? Just när det gäller Dan Eliasson så har ju våran gode vän Lennart Mattikainen, han har ju haft uppdrag inom polisen och han har väldigt mycket kontakter där.
Han har ju berättat hårresande historier om hur Dan Eliasson massakrerade den myndigheten totalt. Ja, absolut, precis va. Och jag vill bara visa upp en sak som jag precis fick här nu. Okay. Lena kom in här och slängde det här i soffan här då. Okej. Okay. Wow, Rönne Öysten. Sankt Mortens gäve. Ja, utlandsröstkort. Innehållit röstkort i valen den 11 september 2022. Där kom det. Wow, vad häftigt. Ja. Men det de inte förstår, det är liksom att det här röstkortet kommer jag att utnyttja så gott jag kan till att sänka den svenska riksdagen. För alla partier som ingår där är korrupta. Vi ska ersätta dem med förhoppningsvis så många som möjligt från knapptryckarna istället. Så folket tar tillbaka makten. Den här, får vi bort kanske den här korruptionen som vi pratade om precis då. Vi kanske kan börja rösta om generaldirektörsposter till och med. Ja, om medlemmarna vill det så gör vi det. Alltså, det är det som är grejen. Många ställer ju frågorna. Ska vi inte halka in på knapptryckarna för mycket kanske? Det kommer vi återkomma till. Men så där. Ja, vad tycker knapptryckarna om det här? Ja, men det är ju inte knapptryckarna själva som bestämmer, utan det är folket. Har inte förstått? Vi frågar folket. Jag tycker ingenting. Jag frågar folket här. Jag frågar 5 000, 10 000 personer. Jag har en egen uppfattning. Jag kommer rösta också. Pling, pling. Men den är ointressant. För den kommer vägas ihop då med alla andra då. 8 eller 9 miljoner som väljer att hänga på då knapptryckarna och utnyttja det här folkets demokrati. Så får vi bort korruptionen förmodligen en gång för alla. För de kan inte köpa, som jag sagt tidigare. De kan inte köpa några politiker, några makthavare. Men makteliten, men de kan inte köpa 8 miljoner människor. Ja, men de försöker köpa lite olika grupper i samhället en i taget. Va? Ja. En är pensionärerna, en är de med utländsk bakgrund, försöker man köpa. Ja. Man försöker köpa olika typer av grupper. Bönderna har de glömt bort totalt, verkar det som, va? Men okej. Okay. Det kanske kommer något halmstrå till dem också dagen innan valet, vad vet jag. Ja, det är precis det. Gamla bondepartiet, de har ju sadlat om inriktning totalt mot pedofili istället. Va? Så att, de har fortfarande inte bytt namn bara va? Till Centerpartiet, till pedofilpartiet. Va? Men det är folket som ändå avgör då, om man tycker att det är viktigt att ha sådana företrädare inom sitt parti. Va? Då ska man rösta på det såklart. Va? Men ändå va? Så är det så att ja, det vi var tillbaka då till Allan Lenius och den här korta videon som kommer efter, så är det ju ändå träffsäkert och det är tungt vittnesbörd. Alltså det är tungt. Alltså. En viktig fråga att få upp i belysningen. Jag tycker det räcker där just för att den här korta videon som vi lägger direkt på, den är så pedagogisk och talande va, så att vi ville bara uppmärksamma den egentligen på ett bra sätt så att några tusen är åtminstone på möjlighet att lära sig om den här frågan. Ja, och du lyssnar på en uppfattning av två personer som har speciellt den ena, yngre tjejen verkar ju väldigt klok, men Alenius vet ju de flesta som är lite pålästa vem hon är. Det är ingen duvunge i sammanhanget va. Nej, nej. Och när hon tar bladet från munnen här va och talar om så här ligger det till va. Då kanske man som medborgare ska lyssna lite i alla fall på det, de som ännu inte har fattat galoppen. Absolut. Vi får låta det vara slutkläm. Och så klipper vi till den här korta filmen här direkt. Ja, vi klipper till den in den här. Ja, precis. All right, och då säger vi tack till lyssnarna och tittarna och ber att få återkomma. Ja. Idag ska vi samtala om den korruption som förekommer inom den svenska statsförvaltningen. I synnerhet ska vi titta på hur regeringen använder utnämningsmakten för att tillsätta tjänstemän med rätt partibok. De tillsättningar av myndighetschefer som regeringen Löfven gjorde mellan 2014 och 2020, och det rör sig om ett 170-tal tjänster totalt, varav en fjärdedel har gått till individer med partipolitisk bakgrund, det vill säga engagemang antingen som politiker, som politiska tjänstemän eller i partinära syskonorganisationer. De tjänster som gått till socialdemokrater, som då sittande regeringsparti, har varit tjänster vid större myndigheter med större ansvar. 90% av de
tjänstemän i staten som har fått en politiskt tillsatt chef har fått en socialdemokrat, och det är en enorm snedvridning. Men ser du, Inga-Britt, att det finns en risk i att när man då utväljer partilojala vänner då till de här myndigheterna, att man via dem påverkar en myndighet och den politik som regeringen tillfället för? Absolut en risk, och det är väl det som är ambitionen när man utnyttjar sina egna politiska vänner till de här höga positionerna. Det här är absolut inte nytt. Det finns begränsat med granskningar bakåt, men exempelvis regeringarna Persson var det här ännu mer utarbetat, och han, statsminister Persson, sa rent av det i ett KU-förhör vid något tillfälle att det här är en makt som alla regeringar använder och ingen regering kommer någonsin vilja göra sig av med den. Vem vill söka sig till en statlig förvaltning när man vet att de högsta tjänsterna är reserverade för politiker med oklara kvalifikationer? Och det är klart att Sverige bryter mot antikorruptionsstadgan när man rekryterar utan särskild utlysning och går emot kraven på öppenhet och tydlig meritbaserad process. Korruption finns inte i svensk lagstiftning. Mm. Det finns i förarbetena. Men den internationella definitionen av korruption, den som bland annat Transparency International använder sig av, det är ju att korruption är missbruk av förtroendeställning eller maktställning för att gynna sig själv eller vänner eller politiska vänner eller andra. Så att ge ett uppdrag som myndighetschef, ja, det är enligt den här definitionen så är det korruption. Och den är ju också så definierad i FNs antikorruptionsstadga. Mm. Om vi tar Dan Eliasson som exempel, så var ju han på polismyndigheten och så gick han till MSB. Och så sjönk... Inte bara det, han var ju startade på Migrationsverket. Försäkringskassan, polisen och MSB. Mm. Ja, jag tycker det är bedrövligt, måste jag säga. Mm. Det är ändå en hel rad tunga myndigheter. Ja, och snarare liksom stegrande tyngd skulle man kunna tänka sig. Mm. Utan att det verkar ha gått särskilt bra på någon annan. Men medborgarnas förtroende för MSB sjönk kraftigt. Mm.